damernas höjdhopp. Susanne Lorentzon fick inte åka till OS, men här är hon, och som hon hoppar idag. Det var härligt att se henne. Ribban ligger på 1,93. Tar hon är det svenskt och nordiskt rekord. Och hon tar ju med luft, ser du. Ett fint hopp utav Susanne. Nu hotar hon att sluta faktiskt. Men egentligen vill hon fortsätta att satsa ännu bättre upp mot 2 meter. Det handlar om resurser. Har Friidrottsförbundet dem, Montreux? Hoppas det.